på er och välkomna till en ny vlogg. Klockan är 07.23 och jag sitter i bilen. Jag är på väg till frisören. Jag ska göra en liten makeover, alltså makeover och makeover. Men vi ska ta ut alla extensions, vi ska göra en hel omsättning idag. Jag har bara gjort alltså snabbomsättningar två gånger sedan jag satt i löshåret. Så man behöver inte ta ut någonting utan man bara flyttar upp det, jättesmidigt. Men idag är det dags för en hel omsättning. Så då ska vi också ta och bleka håret lite. Jag har inte blekt mitt hår sedan förra sommaren innan vi gifte oss. Så att ett år utan blekning. Men det är ju för att vi färgade på ett sätt att jag liksom inte behöver gå och färga utväxt liksom hela tiden, vilket är så skönt. Så att då kan man göra liksom en touch-up som jag ska göra nu efter ett år. Så att basically bara slänga upp det lite. Det är väldigt mörkt i min botten nu. Det ska bli super nice att bli lite ompysslad. Min tid är klockan 8. Ja, man är lite trött. Jag hade jag hade hoppträning igår kväll. Och det gick jättebra, det var superroligt. Ni kanske inte bryr er, men jag kan berätta lite. Att jag och Meffe, vi har haft lite problem med hoppningen under en tid. För han har lite räv bakom örat som kom fram och spökade med mig. Helt enkelt att jag blev avkastad en del. Det var ju när jag satte press på honom som han tyckte så här: nej, det kan du inte göra, nu skickar jag dig. Nej, typ. Så att då blev jag ju lite osäker. För jag visste liksom inte, okej, men hur hanterar jag när den räven kommer fram? Nu är jag ju kontinuerligt på hoppträningar. Men den tränare jag går för nu, alltså, är så duktig. Jag har verkligen liksom fått de verktygen liksom, så att om man är i den här situationen, då gör du så. När han gör så, så gör du så. Alltså, det hjälper mig så mycket att veta liksom. För då blir man ju trygg i situationen och vet hur man ska hantera när räven kommer fram. För innan visste jag liksom inte hur jag skulle göra, och då safear man ju hela tiden. Så då har ju vi hoppat på lägre höjd under en lång tid liksom, för att jobba på tekniken och sådär. Men jag måste dricka. Men nu då, igår, så hoppade vi, vi avslutade faktiskt på 80. Och det upptäckte inte jag förrän jag skrittade av honom och gick förbi ett hinder. Och jag bara kollade bara: 80? What? Alltså, det var så länge sedan jag hoppade 80 med honom. Hoppade bra 80 snarare. Just på grund av detta. Så att det var verkligen superkul att se att vi var, att vi liksom är tillbaka på våra gamla höjder från innan han höll på och började busa med mig liksom. Så det är jätteroligt. Och jag är ju liksom inte bekväm på 80 liksom. Det är ju fortfarande så här: går det här bra? Kommer jag dö? Nej, inte så fast, men alltså lite så. Men jag hade som mål att komma upp och känna mig bekväm på 70. Och dit har jag kommit nu, så det är superkul. Och sen då att jag märkte att jag hoppade 80. Alltså, så roligt. Så roligt, men det tar ju några gånger innan jag känner mig bekväm på 80 liksom. Men alltså, det är så sjukt att vi är där nu. På bara några få träningar har jag fått så mycket hjälp. Nu har vi tagit ut löshåret. Det här är mitt egna hår, kolla vad strypigt och ledset det är. Men det har vuxit ändå. Men det är vi ska klippa. Och nu ska vi färga. Nu är jag klar hos frissan och jag är så nöjd. Vi har liksom fräschat till färgen. Ni ser liksom att det är liksom inte den här mörka botten på samma vis. Även för att vi har behållit mitt djup för att det ska liksom växa ut nice och inte bli liksom en kant. Men liksom, ni ser liksom hur vi har liksom flyttat upp det liksom med slingor. Så fint. Gud, så härligt.
Nu är jag redo att åka utomlands nästa vecka. Så tar jag. Ja, vilken... Oj. Gud, vilken skit att jag... jag glömde... Vad heter det? Sätta fram min sån här skiva. Så nu har man ju fått böten på 400 spänn. Det var ju förfärligt alltså. Att jag glömde det är helt otroligt. Så att det blev ett dyrt frisörbesök. Åh, det här ska jag inte säga till Carl. I'm just a girl in the world. Nu så är vi tillbaka i bilen. Jag kom hem efter frissan. Käkade lunch, fick i mig gluten, mådde p. Hade ont i magen. Nu mår jag lite bättre. Och nu så ska vi iväg på lite ärenden, Carl. Så kommer vi från jobbet. Tjena, tjena, kingen. Hey. Vi ska, alltså tråk, handla. Alltså vi ska åka till Elgiganten. För jag behöver köpa nytt bläck till min skrivare. Som torkar ut hela tiden. Och det är ju inte så att jag använder en skrivare hela tiden. Utan det är typ när jag behöver någon returetikett ibland. Att man nästan behöver köpa en ny sån färggrej, patron, varje gång man ska printa. Så det ska vi göra. Och sen så ska vi också åka till Rusta och kolla på deras resväska. För de har 25% på dem just nu. Och jag har inte en egen resväska. Nämligen. Så jag ska kolla, se om det finns något bra. I så fall köper jag en. Så har jag min egna. För jag har ju snott Karls föräldrars resväska varje gång jag ska någonstans. Så jag tänker det är, it's a big girl move to get your own suitcase. Är det inte det? Alltså jag tänkte typ en sån här. Fast är den jättestor. Eller jag vet inte, jag har inga. Den var ju nice. Jag tycker den var snygg. Guld vill jag inte ha. Jag gillar inte den där. Nu är det copyright musik här. Så jag får inte filma här. För då blir det inga pengar. Den är resväskan. Jag vill ha en sån här bagage tag. Det var jättesvårt. Så kan man skriva det bak. Eller är det töntigt? Ta den. Tänk att ha en liten panda på. Jo, det är klart jag ska ha en panda. Var 17. Knepet är att man ska ha dem tvärtom. Så att man ska luta sig framåt. Ja. Ser du? Skönt. Ja, vilken vara man skulle ha. Jag minns inte. Jag skulle vilja be om hjälp. Vad dyrt det är. Med bläck. Ny dag, nya möjligheter. Klockan är strax innan 11. Jag har hämtat Meffe. Vi har hovslagaren idag. Så han ska få ner pjux. Jättetråkigt väder idag. Molnigt, men ändå lite skönt. Alltså, att få lite avbrott från den totala värmen. Som är, särskilt när man har häst liksom. Så där, nu har jag avklarat 3 kilometer löp. Det känns bra, jag har dock alltså jättemycket träningsverk fortfarande sedan i måndags när jag både hopptränade och löpte på samma dag. Men det var skönt att få in ett träningspass för mig idag med tanke på att Meffa vilar idag sen hoppträningen. Så i måndags var det hoppträning för honom. Sen igår tisdag så gick vi en promenad utifall att han har träningsverk. Och sen idag är det vila för honom. Och i och med det så vill jag få in ett träningspass. För att annars så kommer jag egentligen bara vara hemma idag. Planen är att jag ska ta och städa lite. För att vi åker utomlands. Vad är det? Vi flyger torsdag. Vi åker dagen innan. För vi ska sova på flygplatsen. För vi ska flyga tidigt. Och då vill jag ha det städat till när vi kommer hem. För att sen är det direkt midsommar. När vi kommer hem. Nej, det är den 19 vi flyger hem. Och sen är det direkt midsommar. Och då vill jag ha ett städat hem när jag kommer hem. Gud vad mycket hem jag sa. Åh, nu åker vi.
åker vi hem. Nu har jag kommit hem från gymmet och jag ska visa er det jag köpte igår faktiskt. För jag köpte ju resväska och sen lite andra grejer. Så här har vi resväskan. Supernöjd med den. Cute, cute. Sen köpte jag också, nu ska vi se. Ja, jag köpte ju bläck. Jag köpte den här baggage ID-taggen. Alltså så söt! Och så är det svarta detaljer på den. Alltså jättegulligt med en liten panda. Sen köpte jag också ett lås till väskan. Och sen så köpte jag också den här. Det är en sån här USB-adapter. Med 4 stycken sån här grejer. Det är ju liksom alla de här kameraladdare och hörlursladdare. Laddare till min Kindle, ni vet. Alltså alla de här grejerna. Kolla vad bra. Det är ju perfekt. Och sen hämtade jag ut ett paket här ju. Detta är från Intimissimi. Nu hoppas jag att det här passar för det är skitrögt att skicka tillbaka. Men jag har ju beställt den där kända BH:n. Som är, det är push men att den liksom inte går ut här. Utan att det är lyft men inte så liksom. Så jag hoppas att den passar. Annars blir det jobbigt att skicka tillbaka. Eller vänta, det fanns ju en returetikett. Men ni vet ju, det är drygt att skicka tillbaka grejer. Nu så ska jag hoppa in i duschen och duscha av kroppen. Och sen ska vi ta tag i det här hemmet. Åh, vad jobbigt. Carl jobbar. Det var så kul. Han jobbar lite konstiga tider idag. Från 12 till 8:30 typ tror jag han kom hem. Jätterandom tid. Men sen innan han åkte så skickade han det här till mig på Snap. Kolla. Där ligger Kasper. Och ni ser bäddningen. Han skrev bevis på varför jag inte kunde bädda sängen. För Kasper låg där. Mm. Jag har verkligen fått in liksom rutin i att bädda sängen. Och jag fattar inte varför jag har varit så lat med det innan. För att det ger sån känsla när man sen ska gå och lägga sig. Och man har en bäddad säng. Det är så härligt. Men det är verkligen det liksom att vi har inte världens finaste sovrum. Det är ganska litet. Ingen är här inne förutom oss när vi ska sova. Alltså vi hänger ju sällan här liksom. Så att då har jag aldrig brytt mig om så här, bädda sängen. Det är ingen som ser ändå. Och det är trångt och litet här inne. Liksom. Men det ger känsla. Och så att se till att dra upp gardinerna. Så att det kommer ett ljus här inne. Alltså. Verkligen. 23-åriga Lisa har insett att det är värt att bädda sängen. Jeez. Kolla vad fint. Titta så tjusigt. Ja. Nej, nu ska jag hoppa in i duschen för jag luktar usch. Igår så köpte jag en melon som jag nu ska öppna och jag kommer bli så ledsen. Jag köpte en sån här liten. Jag kommer bli så ledsen om den här typ är gul inuti. Alltså jag förväntar mig liksom en klar röd krispig vattenmelon. Och jag kommer bli jätteledsen om den inte är vad mina förväntningar är. Så låt oss öppna. Gud, alltså jag känner mig typ nervös. Okej, vänta, jag blundar. Okej. Ni får se för mig. 1, 2. Ja! Kolla! Oh, alltså jag blir så glad. Stackars katterna. Någon som håller på och skriker. Och så måste vi smaka också. Se om det är något vidare. Smak. Och det luktar så gott. Men jag ser att det är lite kärnor och grejer. Det gillar inte jag egentligen. Men de är så små så det går nog bra att pilla bort. Eller knapra bort. Kolla på det här. Wow. Wow. Okej. Mm.
ska gå till Willys. Jag har FaceTime med Ophelia här nu. Hon håller på att packa. Hon åker till Karlskrona nu. Imorgon så ska hon vara hemma hela sommaren. Så då kollade vi hennes packning och ser vad hon har med sig. Garage. Men nu ska jag köpa lite godis. Så ska jag gå och lägga mig och läsa innan jag ska sova. Så jag ska inte avsluta den här videon. Tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!